Hej, jag heter Malle Holmberg. Jag har hållit på med artisteri hela mitt liv då. Mer eller mindre i alla fall. Artist är ju någonting man föds till. Det är ingenting man kan utbilda sig till och sen bli genom en skola eller något. Så, alltså det gäller konst, det gäller dans, det gäller musik, det gäller allt. Antingen har du fått gåvan av Gud eller så har du inte fått den. Men man kan ju bli bättre på allting man håller på med. Men jag vill påstå att jag är född artist då. Och det jag har sysslat med ur kommersiellt perspektiv, jag har varit med på tv, jag har gjort dokusåpor, jag har faktiskt gjort ett inhopp i Melodifestivalen, jag har sjungit och jag jobbar lite som fotomodell när jag var barn eller ja, ung tonåring. Men det jag gör nu på heltid är att, nu står jag här med armarna ut för jag ska visa här det här magnifika vernissaget som jag håller på med då. Och jag har konstutställning här på Södermalm i Stockholm. Och jag jobbar heltid med att måla tavlor och så skriver jag poesi. Så konst och poesi är mitt liv nu. Så följ med ska jag visa här några tavlor som betyder mycket för mig. Det här är en av mina större pjäser som jag ställer ut detta, vernissage. Den här har ju en av mina äldsta och bästa barndomskompisar som är informationschef på Carnegie Investment Bank. Han ville ha den här tavlan och det är en beställning då. Och det han beställde, det var en överklassdam. En imperialistisk överklassdam som icke förväxlar konstens motiv med hans arbetsuppgifter eller något sånt här. Men det är, han ville ha en rik, parant, lyxkärring ute i, ja, ute i djungeln, liksom, i värmen. Och då målar jag det här. Och där är hon, har Prada-kostym. Och hon... Sen var det någon som sa, en av mina släktingar sa, det ser ut som Elisabeth Tarras-Wahlberg som jobbar för hovet. Hon gjorde det förut. Men det här är, ja, hon sitter i sin typ Prada eller någon liknande designerkostym och sina dyra kläder. Och så blöder, hon sitter i ett litet vitt stålcafébord och en stålstol. Så blöder fötterna på stolen. Egentligen var det tänkt att hon skulle blöda ur näsan och öronen, så var beställningen. Men jag tycker det blev ännu mer dramatiskt att bibehålla blicken utan blod. För att jag blev väldigt nöjd med ansiktet. Sen tycker jag man känner värmen och hettan i djungeln hon är i. Sen har en svart liten inföding eller spöke från rymden som har beamats in via den här digitala boxen. Det får du själv bestämma. Här är en typisk svinjositistisk del av mitt svinjositistiska vernissage. Och svinjositism, det är ju Molles konstskola och stil. Det innebär naiv, alltså barnslig, graffiti och street art, men tvådimensionell, platt, klippdockeaktig babykubism. Det är min stil. Jag kallar det för svinjositism. Här är tidig, naiv svinjositism. Varför hakors? Jo, men hakors och kuk och AIK och sådana korta symboliker, det typ ristar ju barnen in i bänklocken när de klottrar. Så att det är ju de här barnsliga konstiga uttrycken då. Och sen så har du en liten ängel här uppe. Barnen är ju som änglar och de har ju direkt kontakt med Gud skulle jag vilja påstå. Så här är en liten ängel och sen är det med den frånvarande modern och sen så är det... Det är väderkvarnarna på Öland när jag var liten. Och så tänkte man så här, tänk om det var stora svastikor som bara roterar istället för rotoblad. Jag försöker jobba så fort som möjligt. Det viktigaste är att det går fort. Och kvantitet, det är en kvalitet i sig. Så jag vill göra så mycket som möjligt. Och helst på så kort tid som möjligt faktiskt. Men ska man inte vara noggrann och ta det försiktigt? Ja, kanske, men inte inom kanske typ rap och inte inom svinjositistisk street art. Då gäller det att skynda på innan polisen kommer och slår ner den. Här är en ängel eller galjonsfiguren på ett sjörövarskepp och här hoppar en kille över bord och gråter. Han försvinner ner i havet. Här är en blondin som har istället för halsen ner ett Jesuskors. Och här är det här typiska kubistiska svinjositismen. Det är lite Picassos kubism, men den är mycket plattare och mer klippt och aktig. Den är inte så tredimensionell. Den är mycket snabbare och effektivare och barnsligare och naivare. Så det är den här baby-kubismen då, som en del av svinjositismen. Här är den digitala roboten. Förmodligen härstammar den från Star Wars.
Och den kommer på många tavlor, den här roboten. Han sitter på axeln på en sviniocetistisk boss med blå ögon. Anledningen att jag började måla heltid, det var att jag var helt deprimerad, kliniskt deprimerad och verkligen sorgsen. Och då började jag måla utan att själv fatta varför. Och sen märkte jag att det bara blev mer och mer och mer tavlor överallt. Och sen så tänkte jag, oj, jag har det här som yrke. Kom jag på då? Alltså, min konst heter ju sviniocetism. Och det är ju en naiv, snabb, graffitiinspirerad konst då. Så att det, hur det går till när jag målar, det är att det går ju väldigt fort. För mig är det viktigt att det går fort alltså. Hellre fler dåliga tavlor. Bara det har gått fort. För kvantitet, det är en kvalitet i sig. Och det kommer väl från graffitin. Om du inte skyndar dig, då kommer vaktbolag och slå ner dig. Så att det vill bara skynda sig. Och sen har jag märkt också att det är ungefär som kanske rap. Ju mindre du tänker och ju mer du hetsar och bara kör utan att tänka. Alltså, inte speciellt noggrann. Spirit, directly. Då blir det bättre. Då kommer det from the heart. Och så är det när man målar, i synnerhet när man målar, att om man bara kör på liksom, jag ska rita en hora som slåss med en jävel, och ska du rita en hora som slåss med en jävel och du gör det sakta, och då blir det någon slags dokumentativ skildring, och men vänta nu, vadå, hur är en hora, hur ser hon ut, fan, det bestämmer du ju när du kör, det är bara att dundra på. Du kan få såna här konstiga idéer att jag ska måla en hora som slåss med en jävel. Det är en typisk sviniocetistisk infall att jag ska måla det. Och då målar jag. Jag kan stå med en sprayburk med nedtryckt fat cap och bara fylla i och dra outlines med en pensel medan jag sprayar. Ibland har jag stått med dubbla kannor så här och bara fyllt i liksom. Jag älskar när ungarna målar tåg så. De bara trycker ner dubbla fat cap så håller dubbla burkar och bara springer och bara... Man målar om hela tåget. Så kommer killen efter och lägger outlines och sen kommer tredje killen och lägger highlights liksom. Det ska gå fort. Men problemet med graffitin är att det finns så mycket ramar och idéer och ideologier där faktiskt. Man tror ju att graffiti ska vara fritt, men det är absolut inte fritt. Därför vill jag hålla på med abstrakt konst i olja, för det är fritt. Det finns inga regler. Graffitin är fylld av regler om hur det måste se ut. Men det finns inte någon vanlig konventionell oljemålningar på duk. Alltså, hur jag får mina idéer och uppslag kring vilka motiv jag ska måla, det är ju, alltså, det är Guds kärlek och den fysiska penseldragningen, energin däremellan, det är det som är kärnan av artisteri. Men när det gäller idéer om vilket motiv det ska bli, jag har så mycket idéer i huvudet, så jag hinner inte ens måla ut alla idéer jag har. Utan det är jag bara... Jag har så mycket fantasifigurer som jag hittar på. Och de målar jag. Det är ofta den här digitala roboten, cirkusdirektören och hans krokodil. Och det är horor och det är löss och det är väderkvarnar med svastikor istället för rotoblad. Och det är liksom monster och demoner och det är mycket änglar. Mycket gråtande, det är mycket självporträtt på mig själv där jag gråter. Och det är mycket undervattensgudinner och... Det är tv-spel också blir inspirerad av alltså. Tv-spel, tecknad film blir inspirerad av. Folk frågar så här, hur är det att jobba som konstnär? Det är inte ett lukrativt yrke. Alltså den här idén om att konstnärer är fattiga och de lever i fattigdom och allt det. Det är en sanning. Det är inte lukrativt. Visst, det finns några få enstaka människor som tjänar extrema pengar på konst. Men generellt sett så är det inte det konst handlar om. För även de som är väldigt förmögna och tjänar mycket pengar på konst har börjat i fattigdom och har haft det riktiga konstnärslivet bakom sig. Så det är inte lukrativt alltså. Det är det som är problemet om man, eftersom vi lever i en värld där yta premieras. Förpackning och yta premieras ju väldigt flitigt. Så att det är väl lite kontraproduktivitet och det är ett gammalt hantverk som inte finns idag. Idag är det musikvideo och filmproduktioner och reklamfilm där man ser det konstnärliga och det vackra många gånger. Medan det här att måla tavlor, olja på duk, det är ett gammalt hantverk. Som på sätt och vis tyvärr är en utdöende konstform, tror jag, lite. Men någon måste ju hålla på med det.